Första hällen, den är inte liten. Åka in mig på 2 veckor också. Ändå större. Ska du ta handskar eller? En hällefrunda här. Ska jag torsk eller kolja? Nej, så... Vi har ju lite av varje där nere så. Det är ett nice bin alltså. Och inte stor. Ja, riktigt där i alla fall. Va? Tjurigt där i alla fall. Det är haj. Nej, nej. Nej, släppte! Dra av skiten. Ja, det är bara att köra bilar. Ja, det där, det driftar en gång till. Va? Se vad det är. Vi driftar om. Helvete. Jag gjorde en waypoint i alla fall. Vad fan, Ove. Ja, du har helt rätt. Du kan inte göra något annat. Det är lugnt. Med upphängare. Ja, det är schysst. 2 på en gång.